Och då är vi på föredragningslistan. Och då är vi på beslutsärenden. Och då är det beslutsärende 6.1. Det är delårsrapport 08 inklusive helårsbedömning för år 2020 för Region Östergötland. Och med det ger jag Anders Senestad, revisionens ordförande, ordet. Vi har kommit fram till, och därefter kommer jag att kort redovisa två stycken revisionsrapporter. Om vi börjar med granskningsrapporten delårsrapport 08, så är det ju på det sättet att det här är en lagstadgad delårsrapport som ska ingivas, och den har ingivits i tid och den behandlas idag av fullmäktige, och revisionen har också granskat den här delårsrapporten. Två stycken av våra förtroendevalda revisorer, Christian Nordin Olsson och Jan Gyllenhammar, har följt den här granskningen. Och den här granskningen ligger också till grund för det utlåtande som finns bifogat i handlingarna som kommer från revisionen. Och jag återkommer till det utlåtandet. Vad vi frågar oss är, för det första, har delårsrapporten upprättats i enlighet med lagens krav om god redovisningssed? Är resultatet i delårsrapporten förenligt med det av fullmäktige fastställda verksamhetsmålet för god ekonomisk hushållning? Och är resultatet i delårsrapporten förenligt med det av fullmäktige fastställda ekonomiska målen avseende god ekonomisk hushållning? Så både vad det gäller ekonomi och verksamhet. Och sen finns det förutsättningar för att balanskravet kommer att uppnås. Om vi tar och kort tittar på vår bedömning i sin helhet. Så den första röda delen är ju väl bekant. Det vill säga att delårsrapporten uppfyller inte lagens krav då hela pensionsskulden redovisas. Enligt lagen så ska blandmodellen, det vill säga pensioner intjänade före 1998, inte räknas med. Men detta är ju någonting som fullmäktige tidigare har beslutat om. Och det finns också upptaget. Men i enlighet med lagens krav så finns det, så är det så att säga inte i enlighet med detta. Hur är det med resultatet då? Ja, resultatet räknas ju på DO08 till 567 miljoner kronor. Och det är högre än föregående år då det låg på 435 miljoner kronor. En av de saker som har bidragit till den goda ekonomin har ju varit fullmäktiges placeringar utav de likvida medlen. Och där kan vi konstatera att de korta placeringarna på lite över 5 miljarder kronor har värdeförändringen till och med augusti enbart varit 5 miljoner kronor. I och för sig, med tanke på den upp- och nedgång som har varit på börsen, så må ju det vara bra att det i alla fall står på plus. För er som kommer ihåg så låg vi föregående år på 361 miljoner kronor. Skatteintäkter och statsbidrag beräknas öka med hela 10,8%. Och då kan man ju fundera på, vad beror denna ökning på? Jo, 6,8% utav detta är avhängigt av den skattehöjning som fullmäktige beslutade om för innevarande år. Och det var ju den höjningen då på 85 öre per skattekrona. Det här är en känslig del vad det gäller, så att säga, ökade intäkter utifrån placeringar. Men i den bedömning som man gör för helåret så har man beaktat detta. Investeringar. I augusti 2008 så låg investeringarna på 908 miljoner kronor, och det är så att säga gott och väl inom vad man har beslutat om. Det ligger nämligen på 1,9 miljarder, och som ni känner till så är det ju framförallt fastighetsinvesteringar som sker där. När det gäller resultatet som sånt så ska man komma ihåg att det som är i DO 08 innebär då att man inte har räknat med den närmare halvmiljard som man räknar med i statligt stöd för corona, i samband med corona.
men den finns medräknad sen i prognosen för helåret. Och prognosen för helåret räknar man med ligga på omkring 200 miljoner kronor. Vad är det som är osäkert? Ja, vi har ju några saker som är lite oroande, men de är ju väl kända. Östgötatrafikens försämrade intäkter genom att man uppmanas att i görligaste mån inte åka med Östgötatrafiken, vilket i och för sig är ganska exceptionellt. Och dessutom då Folktandvården som har haft uteblivna intäkter med anledning av att man har varit tvungen att begränsa tillgången till tandvården med anledning av den rådande pandemin. Så att om vi tar och tittar på de resultat som vi har kommit fram till, så innebär det att delårsrapporten inte är enligt lagens krav. Resultatet är det förenligt med det av fullmäktiges fastställda verksamhetsmål för god ekonomisk hushållning. Och svaret är ju det att det delvis är det. Och är det förenligt med det av fullmäktige fastställda ekonomiska målen avseende god ekonomisk hushållning? Och svaret är där att det är det. Och vad grundar vi oss på det då? Jo, fullmäktige har beslutat att 1%-målet, det vill säga 1% av skatter och statsbidrag, ska då så att säga överskottet ge. Och den ligger nu på 1,3%. Och sen har vi ju då den stora frågan om balanskravet. Balanskravet innebär ju att intäkter och kostnader ska så att säga balanseras under året. Och är det på det sättet att man har ett underskott, så innebär det att man inom de kommande 3 åren ska se till att rätta till de här sakerna. Föregående år var det ju på det sättet att man hade ett negativt balansresultat. Men man hänvisar då till synnerliga skäl, vilket innebär att det inte så att säga är aktuellt under innevarande år. Något kort bara om detta med fullfondering och blandmodellen, som ni ser så att säga den stora skillnaden som är. Vad det gäller det egna kapitalet, så innebär det då att man nu ligger på i snitt 1,4 miljarder. Och hade man tillämpat blandmodellen, så hade man legat på över 8 miljarder, en differens på närmare 6,9 miljarder. Delårsresultatet, fullfondering, hade givit då 567 och blandmodellen 484, det vill säga en differens på närmare 83 miljoner kronor. Staten har nu tillsatt en utredning för att återigen titta på detta, bland annat med blandmodell respektive fullfondering, och den utredningen tillsattes nu i september, och man räknar med att inom ett år i alla fall att den utredningen ska presenteras. En av de saker som ingår innebär återigen detta, om man ska rekommendera fullfondering eller blandmodellen. Så den samlade revisionella bedömningen som vi gör, det är att räkenskapen avviker från lagar och rekommendationer vad det gäller pensionsåtaganden. Och delårsrapporten överensstämmer med regionens styrmodell som är kopplade till fullmäktiges strategiska plan med 3-årsbudget. Och vi gör då en bedömning att avvikelserna inte försvarar styrning, ledning, uppföljning och kontroll. Det långsiktiga finansiella målet kommer att uppnås. Däremot så finns det ett antal delar i så att säga de mål som fullmäktige har ställt upp. Och framförallt är det ju perspektivet och kostnadseffektivitet. Och där kan vi ju konstatera att kostnadseffektiviteten kanske inte har varit så god inom vissa områden. Men det finns 2 framgångsfaktorer som vi särskilt vill peka på som inte uppfylls. Och det är kostnadseffektiviteten inom hälso- och sjukvården. Och den kan vara lite svår att göra en bedömning nu, med tanke på det exceptionella förhållandet som råder med anledning av coronaepidemin. Kollektivtrafiken har jag redan varit inne på. Resultatet i delårsrapporten är delvis förenligt med fullmäktiges fastställda mål för verksamheten. Och det finns då ett antal områden som också är gråmarkerade. Och det gäller särskilt så att säga de delar som rör
detta med hur stor andel människor som blir smittade på sjukhusen. Där finns inga så att säga tillgängliga siffror, och inte nationellt heller. Med detta, fru ordförande, så överlämnar vi det här utlåtandet som i princip stämmer överens med det som jag har delgivit här. Och det utlåtande finns också med i era handlingar. Även om revisionen arbetar som vanligt, så kan det innebära då att vi har varit tvungna att se till att de underskrifter som finns där har varit digitala. Men de är så att säga sanktionerade utav samtliga 10 revisorer. En undersökning som vi har tittat lite närmare på, så är det ju tandvården. Och framförallt gäller det tillgängligheten. Och det är jag själv och Monica Eriksson som har följt den här granskningen. Och vi har ställt oss då ett antal revisionsfrågor. Är det en ändamålsenlig styrning, uppföljning och kontroll för att åstadkomma en god tillgänglighet? Är det i enlighet med lagstiftningen och uppsatta mål? Sker analyser av orsaken till varierande tillgänglighet och vidtas tillräckliga åtgärder för att säkerställa en tillgänglig tandvård? Och som ni väl känner till, så har vi ju så att säga en tandvård som är utsatt för konkurrens. Det vill säga att man både på den privata sidan och på folktandvårdssidan så att säga har tillgång till både barn och ungdom och framförallt vuxentandvård. Huvuddelen av barntandvården sköts ju utav folktandvården. Den granskning som vi har gjort, den har då avsett 2019 och enbart första kvartalet 2020 av förklarliga skäl. Tandvården stängde ju ner sin verksamhet under en del av våren, återupptog den här delvis under sommaren för att sen under hösten åter gå upp i full kapacitet, medan man nu gör väl vissa begränsningar, och det gör att det är lite specifikt. När det gäller tandvården, så bara kort, den är organiserad i två delar. Dels är det allmäntandvården och sen är det specialisttandvården. Och vi har ju 30 stycken kliniker runt om i länet, vilket innebär att varje kommun i vart fall har tillgång till tandvård från folktandvården. Och sen har vi specialisttandvård i Linköping, Norrköping och Motala. Vad det gäller tillgängligheten, så innebär det ju att tandvården som sådan måste ju också prioritera. Och det finns 10 olika prioriteringsnivåer. Och de som har högst prioritet är naturligtvis barn och unga. De har högre prioritet än vuxna. Och därefter så kommer akuta patienter. De har också högre prioritet än de patienter som är listade och som undersöks regelbundet. Tillgängligheten är överlag god, men det finns vissa områden där det är sämre. Framförallt är detta avhängigt av att det kan vara svårt att rekrytera tandläkare till och tandvårdspersonal till våra ytterområden. Dessutom råder det tidvis också brist på tandläkare. Men det här arbetar man kontinuerligt med, och man försöker också så att säga göra nya prioriteringar vad det gäller framförallt de vuxna listade patienterna. Om jag bara kort ska redogöra för resultatet. Finns det en ändamålsenlig styrning och uppföljning för att åstadkomma en god tillgänglighet, så är svaret ja, det finns det. Några små randanmärkningar, vilket ni kan se i rapporten. Är det här i enlighet med lagstiftning och uppsatta mål? Och där är det ju framförallt då inom specialisttandvården som man kan se att det är 2 års väntan på kallelse för tandreglering, det som kallas för ortodonti. Och vi kan också se att det är en ökning under innevarande år. Och det rör framförallt barn och unga mellan 15 och 16 år. Dessutom vad det gäller pedodontin, det vill säga barntandvården, så finns det där en ökning. Tidigare låg väntetiderna på 1,5 år. De akuta däremot får komma till inom 2 veckor.
Prioritetsgrupp 2, som då är så att säga förskolebarn, där har man inte lyckats nå detta med att ge dem fortsatt behandling inom 3 månader, utan det har varit längre tider. Sker analyser till de varierande tillgängligheten, och svaret är att det gör detta, men vi har konstaterat att i en del fall så sker det inte utifrån så att säga de siffror som man har kommit fram till, vilket gör att jämförbarheten mellan olika tandvårdskliniker haltar lite grann. Man gör bedömningar utifrån samtal och utifrån egna bedömningar, men inte utifrån statistik. Så det analysarbetet då, så att säga, kan förbättras. Och vidtar man tillräckliga åtgärder för att säkerställa en tillgänglig tandvård? Och det vidtas åtgärder, men det finns ytterligare förbättringspotential i detta. Så den samlade revisionella bedömningen är att det finns en ändamålsenlig styrning, och det som kan utvecklas är framförallt vårdplanernas dokumentation. Det gäller särskilt då, jag säger, de vuxna revisionspatienterna. Tillgängligheten är delvis i enlighet med lagstiftningen, och ska vi säga så här, att de högst prioriterade grupperna, där är tillgängligheten i huvudsak god. För ortodontin ökar kötiden, som jag pekar på, och inom pedodontin kallas inte de lägre prioriterade grupperna. Särskilt kan vi notera att det är i Norrköping som man har ökade kötider. För er som vill fördjupa er ytterligare i den här statistiken, så finns det en bilaga där det finns någonting för er som är intresserade att sätta tänderna i den statistik som finns. Sen har vi då det som är lite grann är sorgebarnet i sammanhanget, och det är insatser för att hantera psykisk ohälsa bland barn och unga. Det här är ju då ett ansvar som delas mellan regionen och kommunerna. Och det betyder ju då att vi också har så att säga bett ett antal kommuner om att delta i den här undersökningen. Och det finns då Mjölby, Finspång, Kinda och Söderköping som deltager. Och det deltagandet, så att säga, man har egna rapporter i respektive kommun. Och vi kommer sen att göra en samordnad rapport omkring detta. Varför har vi givit oss in på det här området? Jo, antalet, så att säga, den psykiska ohälsan hos barn och unga har ju under en 10-årsperiod ökat med närmare 100%, och det är framförallt i åldern 10-17 år. Och dessutom så kan man i de öppna jämförelserna se att resurserna som finns inom region Östergötland är så att säga högst i landet, medan däremot så att säga för att komma till besök så är, och vårdtiderna, så ligger de något under medel. Att det finns alltså mycket personal, men uppenbarligen räcker de inte till. Men i en jämförelse kan vi se att vi inte ligger så bra till. Erik Söderberg och Maud Eriksson har följt den här granskningen. Och det vi frågar oss är överenskommelser som finns att möta psykisk ohälsa. Hur efterlevs de? Ger verksamheten förutsättning att arbeta i enlighet med den här överenskommelsen? Och säkerhetsställs att tidiga tecken på suicidrisk, det vill säga risken för att begå självmord, uppmärksammas den för att ge stöd och behandling. Och dessutom så frågar vi oss om man gör uppföljning av samordnade individuella planer i enlighet med lagens intentioner och vidtas åtgärder vid behov. Samordnade individuella planer förkortas SIP, om ni undrar sen i rapporten. Sker uppföljning att samverkan fungerar? Och görs uppföljning och jämförelse avseende effektiviteten i detta. Och det här är då en undersökning där vi kan konstatera att det finns en hel del vad vi skulle benämna som förbättringspotential. Och som alltid, det finns alltså goda överenskommelser finns skrivna, och man funderar på, finns de då så att säga nedtryckta, och man har gjort verkstad utav alla de överenskommelserna, är de välkända. Och de är oftast välkända, så att säga, naturligtvis på chefsnivå och motsvarande. Men här, liksom i alla andra sammanhang nästan,
så har man inte så att säga nått hela vägen ner till verkstadsgolvet. Ges förutsättningen att arbeta i enlighet med överenskommelsen, och där har vi en tydlig röd markering, och där behöver man göra en hel del förbättringar. Säkerställs tidiga tecken för suicidrisk, uppmärksamma det genom att ge stöd och behandling, och även där finns det en förbättring att göra. Och sen gör man uppföljning av samordnade individuella planer i enlighet med lagens intentioner och vidtas åtgärder vid behov. Och där är det en tydlig röd markering. Det finns en hel del förbättringar att göra. Sker uppföljning av att samverkan fungerar. Det sker till viss del. Och den sista delen då görs uppföljning och jämförelse avseende verksamhetens effektivitet. Man gör sådana jämförelser och kan också där utläsa. Så den samlade revisionella bedömningen vi gör, det är att de skriftliga överenskommelser för att möta psykisk ohälsa bland barn och unga delvis är kända, men som i det här sammanhanget som i en del andra så brister det på operativ nivå vad det gäller implementeringen. Och av rapporten framgår att insatser för att tidigt uppmärksamma suicidrisk inte är helt tillräckligt. Och vi pekar också på att uppföljningen brister generellt. Och med detta så vill jag avslutningsvis bara säga det, att vad det gäller den här senaste rapporten så tror vi att det finns en, ska vi säga, ett ökat behov av samverkan, framförallt mellan skola och sjukvården, där det brister. Dessutom finns det olika sätt att göra bedömningar. Så att det här är en rapport för er som är intresserade. Speciellt rör detta då den granskning som vi har gjort av hälso- och sjukvårdsnämnden. Där hälso- och sjukvårdsnämnden så att säga behöver ta ytterligare en aktiv roll. Och vad det gäller uppsiktsplikten så har styrelsen så att säga fallerat något i dessa sammanhang. Och med detta, fru ordförande, ber jag att få tacka för detta. Och jag hoppas att fru ordförande också kommer att ha en bra fullmäktige nere i Åtvidaberg, där jag noterade att det ska ske på en idrottsplan. Och det kan ju vara mycket trevligt för Åtvidaberg att se en god aktivitet nere på sin plan också. Tack så mycket. Det är inte sista ordet sagt, Anders. Tack, Anders. Allt är bra genomförda revisionsrapporter. Då går vi på ärenden 1 som jag informationen har varit. Och då tänker jag läsa upp förslaget först och så lämnar jag ordet fritt. Och då är förslaget då att godkänna redovisad delårsrapport inklusive ekonomisk helårsbedömning för Region Östergötland som helhet. Och jag lämnar ordet fritt, och Marie Morell, Moderaterna, har begärt ordet. Tack så mycket. Får jag säga den klassiska, hörs jag. Jag vill börja med att yrka bifall på delårsrapporten, men också anmäla en protokollsanteckning. Ni ser den protokollsanteckning som vi la i regionstyrelsen i handlingarna, och den finns med där. Det är klart att vi har haft ett väldigt speciellt år bakom oss, och det är väldigt svårt att egentligen dra några som helst slutsatser utifrån den delårsrapporten vi ser framför oss, hur vi kommer att sluta. Framförallt gäller det den ekonomiska delen. Vi vet inte, och precis som Anders nämnde tidigare, så är ju inte heller den kompensation som staten har aviserat inräknat fullt ut i den delårsrapporten som finns. Men vi har ändå identifierat att vi tror, och i samband med delårsrapporten för 09, som ju inte vi har uppe för fullmäktige här, identifierade vi från Moderaterna och Kristdemokraterna att vi behöver följa arbetet vidare med hur vi följer upp vår verksamhet. Speciellt utifrån den situation vi har just nu med pandemi och coronaläge. Och vi fick också bifall på det förslaget. Jag tycker det är viktigt ändå att lyfta här i fullmäktige också att vi behöver ha en mer specifik uppföljning utifrån ett coronaperspektiv. Det finns väldigt många saker som vi nu behöver fokusera på och jobba lite ännu närmare med att verkligen följa. Det kan röra allt ifrån testning, där vi vet att Östergötland ju har haft stora problem, att vi har varit en av de regionerna som har testat minst i antal jämförelse med befolkningen. Vi har ofta också haft problem där. Men det kan också finnas andra saker som vi också behöver följa på ett annorlunda sätt. Det handlar om
individuella vårdplaner. Anders Genestad var ju inne på det i ett annat ärende. Men också ekonomi. För det är klart, när vi nu har en ekonomi som är boostad, får vi väl kalla det för, både utav en skattehöjning där vi har fört in väldigt mycket nya resurser, men också får pengar ifrån staten i olika typer av statsbidrag som är både tillfälliga ibland och specialdestinerade på andra sätt ibland, så måste vi ha en tydlighet i så att vi också kan på lång sikt följa utvecklingen. För vi riskerar att liksom tappa bort oss i alla de här bidragen som vi får nu under den här perioden. Vi ser ju också naturligtvis att det finns tendenser, och vi kommer väl komma tillbaka till det när vi pratar budget här naturligtvis, när det gäller både köer och så vidare. En sak som jag ändå vill lyfta i delårsrapporten och som känns ju ganska angelägen utifrån ett coronaperspektiv och som vi nämner i vår protokollsanteckning också, är ju medarbetarnas situation och den ökande sjukskrivningstal som man ju ser på flera olika håll. Och att det också finns tendenser till att man känner att man har liksom en utmattning i sitt arbete. Så jag tycker att det finns all anledning till att vi lägger ett tydligt coronaperspektiv här framåt. Och det har vi också som sagt fått bifall till i regionstyrelsen framåt. I samband med regionstyrelsens behandling av delårsrapport 08 så la vi från Moderaterna och Kristdemokraterna specifikt yrkande i nämnden och som handlade om att vi också skulle göra en gemensam uppföljning tillsammans med kommunerna. Idag, alldeles precis nu, så har ju IVO kommit med en rapport som handlar om äldreomsorgen och där man riktar ganska skarp kritik mot Östergötland och flera andra regioner i hur omhändertagandet har sett ut. Och vi vet att det finns mer att göra när det gäller läkarmedverkan till exempelvis i våra äldreboenden. Vi fick avslag på det förslaget, men jag hoppas och tror att vi gemensamt kan driva den frågan tillsammans med våra kommuner i strategiska samrådet. För jag tror att Östergötland skulle vara väl lämpat att vi faktiskt tillsammans med kommunerna skulle kunna göra en bra redovisning och utvärdering av coronaarbetet. Inte för att skylla på varandra och hitta syndabockar, utan för att hitta saker och ting som vi vill göra ännu bättre i fortsättningen och framtiden. Men bifall till själva ärendet, men med den protokollsanteckning som vi har lämnat sedan tidigare i regionstyrelsen. Tack. Tack Marie. Då går ordet vidare till Per Larsson, KD. Tack så mycket för det, ordförande. Ja, jag vill bara som Marie understryka att vi från Kristdemokraterna och Moderaterna då lämnar samma protokollsanteckning som vi gjorde i regionstyrelsen, där det ju också finns protokollsanteckningar inkorporerade som vi tidigare har lämnat i både hälso- och sjukvårdsnämnden och regionutvecklingsnämnden. Så jag vill bara för Kristdemokraternas del tydligt understryka detta, att vi lämnar den protokollsanteckningen och också förstås yrka bifall till ärendet i sin helhet. Tack Per. Då går vi vidare till Jörgen Rundgren och efter det är det då Lena Kecker Johanssons KD. Så Jörgen är först, nu Rundgren på Moderaterna. Ja, jag kan först säga att jag yrkar på Marie Morells yrkande också där så att det framgår. Men att jag tryckte in mig och begärde ordet på att när jag lyssnade på Anders Genestad så hörde jag honom prata om att revisorerna ville ha ännu mer dokumentation inom folktandvården. Och jag vet ju att det är många ute i vården och även i tandvården tycker det är väldigt mycket dokumentation. Och jag undrar, kommer inte det här i konflikt med tiden för patientbesök? Innan coronan så var det ju många som fick vänta länge med att få tid hos folktandvården. Jag undrar, är det människorna som behöver folktandvård som framför de här önskemålen om ännu mer dokumentation? Eller var kommer det ifrån? Ordet går till Anders där, för det är väl han som mest kunnig i den frågan. Ett kort svar. Tack för ordförande. Vad det gäller dokumentation så handlar det ju här om analysarbete. Och det innebär att man ska ju kunna så att säga dokumentera hur saker och ting ser ut. Det vill säga att man har siffror på saker för att kunna göra jämförelser. Det vi pekar på att det är mycket av det arbetet så att säga sker muntligen. Och utifrån enskilda bedömningar på enskilda kliniker. Och det gör att jämförbarheten inte är god. Så att det här handlar så att säga om det analysarbete som behövs för att åstadkomma förändring.
Och med tanke på att Folktandvården arbetar väldigt intensivt med digitalisering i olika former så tror jag att det inte är några större problem, bara man så att säga fortsätter det arbete som man har inlett. Tack. Jörgen har inget mera. Ja, jag tror att vi får fortsätta att diskutera den här frågan, men jag är nöjd där i alla fall. Tack för svaret. Ja. Jag vill påpeka att vi är på delårsrapport nu, inte på revisionsrapporterna. Då går ordet till Lena Kekke Johansson, KD. Mm. Tack så mycket. Jag säger som Marie Morell, hörs jag. Ja, det är bra. Ja. Jag säger det också som Marie Morell och Per Larsson att jag yrkar ju bifall i ärendet. Men jag skulle verkligen vilja understryka detta med Region Östergötlands hantering av corona. Särskilt i samarbetet med kommunerna där som man stryker under här att vi behöver utvärdera och utveckla det arbetet. Vi hade i fredags samråd för vård och omsorg och då presenterade ju kommunerna det gemensamma uppmaning, vädjan ifrån alla kommunerna gemensamt om provtagning för våra äldre som ska flytta in på boendet från sjukhus. Och det här tycker jag är anmärkningsvärt att man att vi i Östergötland överlag ligger väldigt lågt när det gäller provtagning och att vi särskilt inte beaktar detta att när 13 kommuner gemensamt vädjar till regionen om en sån åtgärd. Det är naturligtvis en medicinsk bedömning som görs, men det är ju väldigt märkligt att det då sker olika över landet. Så därför så vill jag också trycka på den här frågan att vi faktiskt tar det på allvar. Både nu här, men också att vi då ser till att göra en utvärdering. Hur var det? Så vi står bättre rustade för framtiden också. Tack! Tack Lena! Ordet är fortfarande fritt. Vi har ingen ytterligare talare på talarlistan. Kan vi gå till beslut? Ja. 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 Kan vi besluta enligt styrelsens förslag? Ja. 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 Finner så. Ni syns väldigt bra bild, ska jag säga, både ni talar och jag ser er på skärmen också. Då går vi vidare då.